När det kastar, kastar jag nu. När det kommer här. Du ska inte ha benet här. Då kan du lyfta benet på mig. Det är ett handkast. Så det spelar ingen roll hur långt strömmen är. För att när vi har den här utvecklingen här. Då går han upp. Jag kan inte flytta den korten. Det går inte. Sen själva kastet. Det är inte sidled. Det börjar sidled. Håll in mig verkligen. Det börjar sidled. Men går det runt då? Runt här. Så det är det. Söker ni så. Så det blir balansbrytning. 1, 2. Sen sidled och runt. Och sen när vi går runt så här. Då skulle Finn Kvarn ha varit där. Prova. Skulle Finn Kvarn ha varit där. Finn kör du alltid med.